Det finns platser i norra Värmland dit nästan ingen åker och nästan ingen känner till. Det här är en sån plats. Kanske är det ett av de finaste vattnen som norra Värmland kan erbjuda. Ljusnetjärnarna och Marhaldammen. Och vi ska vidare till en plats som gömmer historia bakom dimbankarna. Det är inte alls svårt att ta sig hit, men att ta sig upp till det gamla båthuset är ändå en liten utmaning. Att paddla kajak är nog det bästa sättet att ta sig fram för att utforska området. Bland små öar och passager finns fina fiskemöjligheter. Och alldeles intill ligger naturreservatet Kullarna. Här kan man få se fåglar som ljungpipare, grönbena och enkelbeckasin. Och om man tar sig hit på vintern innan snön faller, kan även de som föredrar långfärdsskridsko ges möjligheten till en fantastisk upplevelse. Namnet Ljusnetjärnarna kommer ifrån innan det dämdes upp vid sjöarna och dess namn i plural kommer ifrån när det fanns flera tjärnar som numer känns som en. Även om naturen återigen börjar återta ursprunget i vissa områden. Det finns fina ställen där man kan gå i land en stund och här kan man räkna med att få vara ensam i naturen. Öar som går att övernatta på eller bara dricka kaffe och se sig omkring. Tystnaden och omgivningen kryper liksom in under skinnet på en här vid Marhaldammen. Det är ingen som öppnar dörrarna på det gamla båthuset vid Älvros längre. Huset med sin vackra patina ligger ensligt till uppe vid Ljusnetjärnarna och Marhaldammen. Här uppe, där en gång flottningsepoken började på 1780-talet i Värmland. Och huset vid Älvros hade säkert sin uppgift under flottningen. De människor som en gång fanns här på vältplatserna och rullade timmer har gått hem för länge sedan. De spelflottar och flottningsbåtar som drog timret förbi båthuset här är också de borta. Och allt som höll flottningen igång. Det var fältdärsor och pålkranar, flottningshakar och järnspett. Oljefat, trattar och dunkar och fotogenlampor. Navare, flå och pikackor. Spelflottar och dynamit. Kniv och saxar och skottkärrskrov. Skiftnycklar och skruvstäd. Slipstenar, släggor och spadar och dammspett. Stenkranar av järn. Presenningar. Det var varpspel, vinschar, koppelyxor och märkyxor. Bettispel och hovtänger, tälj och huggyxor. Konsistensfett, plank och kära. Stubbrytare, fälttelefoner, utombordsmotorer och kaffepannor. Det var ju det som hörde flottningen till. Utan detta skulle det inte ha fungerat. Nu är allt märkligt nog alldeles borta och ingenting finns ju kvar.
Men historien, den finns där. För det var så det var. Det är inte så enkelt att ta sig hit till Älvros. Men gör man det så kommer man nog att tycka om det. Platsen är enkel och den är otroligt vacker och den är mystisk på något sätt. Kanske för att här har tiden stått stilla.